Hej hej och välkomna till Minecraft Dungeons. Nej men god dag gott folk. God dag. Vi ska köra ett mission här. Det ska och vi. Det är inte vilket som helst. Utan det är det sista missionet vi ska köra. För att vi har fått spela lite tidigare och ja, vi har spelat det. En sak man kan göra och köra på sista missionet om man vill vara säker på att man ska klara den, det är ju att inte köra på svåraste level. Ja, det är faktiskt sant. Det har du rätt i. Vi kör ju på svåraste här och det är skitsvårt. Ja, ja. Så det hade man kunnat gjort. Fast vi är långt över nivån, rekommenderad nivå. Precis. Men som jag sa ju inte det till dig förut, man får ta det lite safe här så att man har kvar extra liven till sista bossen, för den är svår. Ja, gud vad ont de gör. Varför gör de så ont? Jag säger ju det. Jag har kört den här banan 2 gånger och jag klarar inte bossen. Nej. Jag visar whippet här. De där är jobbiga. Hur bossen ser ut. Och de är inte roliga alls. Eller den är inte rolig alls. Den är skitstor. Ja. Wow, vad rolig den där var. Hela den här banan alltså. Coolt. Ja, den är förändrad här. Pistons, yo. Ska vi köra som vi brukar göra? Att vi faktiskt finkammar banan? Det kan vi göra, om du vill. Det kan bli en lång video det här. Jag har en känsla där redan från början att den blir rätt lång. Jajamän. Den här banan är stor. Du lär inte få varken mer eller mindre tittare, tänkte jag, men... Nej, fan, jag bytte healknapp. Softies. Jag bytte healknapp. Jag bytte den alldeles nyss. Ja, inte bra. I forgot. Håller på att trycka som en idiot här. Jag behöver bättre armor. Fihu. Vad är det här? Jaha. Jag tror tvungen att gitta, jag är typ död. Jag måste... Aha, man kan inte välja vilket håll, den går alltid åt samma håll. Ja, okay. Exakt. Oh shit. Jag står kvar här lite, tror jag. Gör det. Är någon kvar? En. Ja, takes it. Ju! Fortfarande inte healat. Wow! Nej, så kom jag in här! Här kan jag inte vara. Oh, mitt liv! Nej! Jag dog. Jag dog där samtidigt som jag healade. Jag sitter fast! Gör du? Jag kommer dö här. Jag har inget liv. Oh nej! Jag kunde inte heala för jag har inget liv. Ah, okej. Okay. Det sög ju. Ja, nu har vi... Vi tar det lite safe här. Ja. Nej, det hände någonting. Jag healade men jag dog samtidigt. Så det... Jag sitter fast. Vadå sitter fast? I luften. Jag gjorde den där hoppgrejen och jag fastnade i luften. Hallå, heala då. Hallå så. Där är du. Helvete vad ont de gör! De gör jätteont. Är vi tvungna att köra på den svårighetsgraden bara för att vi... Nej, jag tänkte inte på det här faktiskt. Vart är jag? Hallå? Holy shit! Softies! Ja! Ja! It's me! Jag hamnade i hela den där jävla högen där. Ja, det gjorde du. Fan, jag har abusat den här healing-knappen så det står härliga till nu. Ja, man healar ju lite långsamt. Eller inte heala långsamt, utan healingen finns på långsamt. Ja, väldigt långsamt kan jag tycka. Jag har ju leeching, men den är ju god och så. Men jag skadar för långsamt. Eller jag dödar dem för långsamt, rättare sagt. Det blir för lite, alldeles för lite leeching. Oj. Ja, det gör det. Den där effekten tycker jag är god. Det är en sån special grej jag har. Special. Ajajajajaj. Det faktiskt... här är ju alltså nya Minecraft kan man säga. Är det inte nya? Det är ett nytt spel från Mojang som heter Minecraft Dungeon som ni inte har fått med er än. Och det släpps väl idag, tror jag? Det släpps idag. Vi har ju det här uppenbarligen på PC. Ja. Och det är genom Microsoft Store. Ja. Jäklar, kom igen då. Det är väldigt oklart om detta kommer att bli ett stort spel eller inte. Det vet vi inte än. Jag vet faktiskt inte. Ja, det hoppas vi. För att vi gillar det här. Ja. Och det tycker jag att ni också ska göra.
Det tycker du, ja. Jäklar, jag har inte så mycket pilar. Pilar brukar vi alltid ha i överflöd när vi kör. Ja. Men de går åt här. Jag har så jäkla dålig båge. Jag har så dålig båge här också, känner jag. Jaså? Ja. Level 34 båge. Ja, det är väl vad jag har. 36 kanske jag har. Oh. Oh. Vänta nu, det här var ju en upgrade. Jaså? 35, man kanske borde dra på den med en gång. Vad var min då? 31? Nej, den var skitdålig. Okej, hittar jag. Så! Så! Om du skulle få skit ett litet liv någon gång så har jag en liten healing-mekanism här. Okej! Okay. Den här. Ah, är det den jag där måste... blåa fyrkanten? Aj, här kommer man. En gubbe. En gubbe, det är ju en sten. Ja, det är en golem. Redstone golem. Han är lite jobbig. I got this! Ja, skjut han med pilbågen! Nej, det har du inte. jag har fortfarande inte lärt mig att trycka på rätt healing-knapp. Nej, det är okej. Okay. Vänta nu. Vilket håll ska vi gå? Jag tror att... Nej, vad det fan är en dungeon där borta. Jaha, jag kommer. Det var en dungeon där borta, va? Det var det, ja. Ja. Nej, det tror jag inte. Jag tror att det är vidare på kartan. Aha, okej. Okay. Varför gjorde du det? Ja, jag vet faktiskt inte. Den typ auto-aimar ju, så jag vet faktiskt inte varför den missade. Aj! Och han slog mig! Jag tar... Oh, en båge. Asså, jag fick ingenting. Han fick en soul crossbow. Den får man stjälar av ifall man skjuter och dödar med. Stjälar, det är ju det jag använder till mina explosioner. Ja, precis. Det är det jag använder till healingen här också. Ja. Ah, den där blåa fyrkanten. Ja, men. Ja, ja. Det är det man använder. Ja, men det till! Ja. Jag tror det är där man använder till allting nu på senare... Det verkar nästan så. Ja. Hörru, redstone, pratt. Om man skjuter den i ryggen, undrar man ju mer, om det är mer skada då? Ja, det vet inte fan. Aj, aj. Aj! Oj, no, no. Nu trycker du på chatten här. Ja, jag trycker på healing och då är den liksom... Aj! Oh. Level up! Level up! Finns det seriöst ingenting här? Åh, en sån sån skräpkista. Åh, en liten skitkista. Ja, nice. Det vill vi inte ha. Nej. Ja, det är inte lätt det här. Det, nej. Det ska man ha med sig. På den här svårighetsgraden. Ja, nej. På den här bossen. När man kör på svåraste så får man ju bättre grejer, men det är ju också otroligt mycket svårare. Ja. Och för att komma vidare så kanske det inte är den smartaste och... kör på svårast. Här kommer en golem. Här kommer det komma en golem. I know this. Did you know? Ja, han är här någonstans. Just det, sån här. Aj, aj. Ja, Evoker. Ja, ja. Han är här någonstans. Ja, han är runt hörnet. Aj, rätt i magen. Ja, de där gör ont. De där... Ja. Akta de här eldarna. Det finns, det kommer även, jag tror det kan eventuellt komma. Åh, oh, hila! Fan vad jag trycker fel knapp. Ja, det är en gris här. Ja. Njam. Oh, jävlar, han droppade ett EMT. Den tar jag. Och spring, spring, lilla vän, spring! Fan. Vad gör du? Hila mig. När man slår på någon. Ja. Och liksom bara du fortsätter att hålla in musen. Men dra bort den för att du vill springa bort. Så slutar han inte att slå. Utan han slår färdigt först, sen springer han iväg. Jag har så svårt att lära mig att släppa knappen. Innan jag ska springa iväg. Vänta, det ligger någonting här. Det är ju en tillräckare här. En sån enchantad evoker. Ja, men jag plockar gubbarna först. De som enchantar. De tar jag först. Ja, givetvis. Jag tycker det är enklare. Då försvinner ju enchanten. Japp. Hej. Vad står han där och kikar på? Ja, här kommer han ingenstans. Nej, de där hade ingen gubbe. Nej, de hade... Jo, vänta nu. Hade de då? Nej. Hej då! In i det andra rummet dock. Där var en sån. Aj. Fan är Gollum-gubben då? Han har varit här de andra gångerna jag gått här. Han är alla här någonstans. Det ligger ju abilities som jag har på 1, 2 och 3. 1 är en explosion som ju fler själar jag har desto starkare blir explosionen upp till 300 damage någonting. Ja, det var ju sån jag hade i bin häromdagen. Du undrade vad det var. Jaha! Det cool grej. Och på 2:an så springer jag fort med de här skorna.
på trean så slår jag mycket snabbare. Ja. Vilket med de här, med det här vapnet blir extremt snabbt. Nu gör den inte så mycket skada, men... Jaha, vi skulle bli däråt. Fan, det är ett piano. Ja, tar du piano? Jag hade hoppats att man skulle kunna slå sönder mer saker inom här. Typ så här, slå sönder böckerna och få en gem, typ. Ja. Slå någonting sånt, liksom. Otroligt snabbt här. Här har vi en golem. Försöker rensa lite här först bara. Ja. Aj. Aj. Och jävla vad ont han här slår. Han slår så hårt, den här rackaren. Ja. Ja, med rustningen. Ja, de slår jättehårt. Kan den där bara dö? Golem! Nej, men... Die! Jag skjuter i hälften av pilarna i väggen. Ja, titta på mig nu. Level up! Jaså? Jajamän! Det är en liten pil ner på armorn där uppe i högra hörnen när jag plockar upp den. Det är för att den har lägre level än den jag har på mig. Därför kikar jag inte ens vad det är för någonting. Den kan vara bättre, men antagligen så är den inte bättre. Nej, precis. Det är ju väldigt viktigt att ta de här enchantlessarna först, för att de är... De gör så att de blir så jävla kraftiga, de andra. Ja, de blir mycket, mycket starkare. Mm. Undrar om vi ska vänster här. Förmodligen. Jajamän. Ja, här var det. Hur mycket pilar har du? 200. Ja, jag har 104. Men du vet ju, sista bossen, där tror jag kommer att gå åt pilar. Ja. Synd att vi dog ju när den. Ja. Ja, för jag vet inte hur vi ska klara det. Jag tror inte att vi kommer klara bossen. Den tänker här, jag. Här. Den. Bara så att vi den säger den rätt. Åh, jävlar! Den här kan man ta på avstånd. Det är inte så värst svårt. Kan man ta någon på avstånd? Aj. Gött att finna kämmer den där. Bing, bing. Vänta. Nej, det var det du som tog supplies here? Nej, ja. Ja, okej. Det var däråt vi skulle, tror jag. Jag tror att det kanske eventuellt var någon kista här, men det var det inte. Nej, då går vi dit att vi ska då. Det kan man ju göra så här för att titta på kartan också, om man vill det. Men det vill jag inte. Jag använder tab istället. Exakt. Jo, jag har ju leeching på vapnet och det gör ju så att jag får en viss procent av mobsens maxhälsa när jag dödar dem. Men det gäller ju att döda dem fort också om man ska tjäna på det. Kan jag slänga över den här? Va? Ja, kan jag slänga dem där bort. Hopp! Åh nej, jag skulle slänga över den här istället. Ja, det skulle jag. Jag kommer ha svårt att lära mig att heala här på rätt knapp på ett tag. Ja, det är okej. Det är helt okej, vet du. Vänta nu, var ska vi nu då? Där jag hoppar man tillbaka framåt. Tror jag bara. Här var jag rädd att ramla ner första gången jag gick över. Ja, jag med. Alla de två hålen. Ja. Ja, du har ju ramlat ner från ett par broar. Ja. Det är ju hål i de broarna. Ja. Kartan, faktiskt. Nej, här var inget. Jo, det var visst det. Ja, men hur det har fått. Man måste ja, upp, typ. Trappan. Men vad är det bort till höger där då? Ingenting eller? Nej, det tror jag inte. Jo, det var en liten... Kan en liten kruka. Kan man hoppa över där? Det kan man nog. Fan, jag plockade upp en claymore. Va? Den var huge. Claymore? Ja, det är ett vapen. Tror man kan hoppa över det här? Ja. Ja, kunde man. En liten kruka. Ja. Jag brukar inte dö när jag gör så här. Ja. Kolla nu. Jag kommer ju dö. Japp, aj. Nej. Oh, jag tänker inte riskera för ett par emeralder. Nej. Jag har 2000 emeralder. Skills to pay the bills. Japp. Ja, hemma har jag 3 500, här har jag 200. Här är bossen. Ska vi kolla åt andra hållet? Ja. Det Vänta, var ju... Vi kommer inget. Det var inget åt andra hållet, okej. Okay. Ja. Låt av oss... Kolla nu. Ja. Den här, det är den jag menade. Där känner jag. Ja. Ja. Att man kan använda den igenom strålarna kanske. Ska vi heala upp först innan vi går in eller? Jag är fullhealad. Ja, jag är inte fullhealad. Jag hade massa... Hur mycket HP har du, Tutti?
Hur ser jag det man drar över? 319. 322, då hade vi nästan exakt samma där då. Ja. Försök att dö nära något. Det kommer komma massa villagers också. Okej. Okay. Jag vet inte vart det är bäst att stå faktiskt. Om det spelar någon roll. Vi har ju de här också. Hopp. De här. Ja, ah, de kan man ju använda. Vadå? Ja! Såklart. Akta dig för de där lila gör jätteont. Ja. Han är en shot. Jag skulle behöva heala eller vänta på healen här tills nästa. Aj. Tills nästa vad? Tills nästa gubbe kommer. Ja. Och så sköta på det där i alla fall. Ja, förbannat också. Jag har precis healat. Okej. Okay. Och så hoppar jag rätt in i den där. Ja, det är bra. Ja. Det är skitbra faktiskt. Ja. Oh, förbannat! Nej. Nu kommer nästa. Honken! Oh, ladda upp mitt liv. Nej, de tog bort dem! Holy shit! Ah, jag dog. Uh-oh. Jag sopdog direkt. Fan, jag var ju helt med på att jag skulle ta dem där nu. Ja. Precis, jag med. Jag ställer mig här bakom. Han är helt galen den här. Jag ställer mig här bakom. Och då kunde du stå bakom någonting. Ja, jag står här bakom. Jag kan ju inte se. Fan också, jag får inte se dig. Nej. Det är 10 sekunder kvar tills jag dör. Ja, jag... Dog du nu? Jo. Och level upp tyckte jag det alltså. Nej. Nej. Vad gör vi här då? Jag är på nere på någon annan. Men jag fick inte respawna. Why though? Jag vet inte. You're down står det bara. Men vad fan är det här? Måste du heala mig? Sluta nu. Det går ju inte det här. Men nu får vi ju köra om. När båda har dött. Ja, chilla. Ja, har inte du fullt HP? Jo. Du måste tänka lite här. Han har ju fullt liv här. Nej. Igen. Nej. Jo. Nej. Men gör han det? Inte för mig. Här var jag nere på då? 80% kanske. 75-80. Det går att ställa sig bakom de här tornen. Jag kan visa ifall du kommer fram. Här. Bakom de här tornen. Aha. Går ställa sig. Här. Jag drar... Nej, fan också. För jag knappt. Jag healade. På riktigt. Jag healade. Ja, man ska stå väldigt nära. För då hinner man springa med. Jag vet inte om du fattar vad jag menar där, men... Ja, jo, jag fattar. Här! Nu! Ja. Nu hinner du springa med! Ja. Inte springa in i strålen bara. Nej, precis. Aj! Åh. Hopp! Ja. I need healing. Kan du heala? Ja. Typ grann. Aj! Vi fick han! Vi fick han! Damn! Shit! Vad händer nu då? Det trodde jag faktiskt inte vi skulle. Nej, det trodde inte jag heller. Åh jävlar, det är en massa blod där. Han har stuckit, han har gittat. Är han är inte död. Åh nej. Kill him. Cutscene! Achievement unlocked! Tänkte du? Ja. Ytvärldens riddare eller någonting. Ytvärldens riddare? Ja, det stod frågetecken, så jag vet inte vad det betyder. Det är på Night of the Overworld. The enemy of the villagers. Was defeated. Inte så enkelt. Not so easy. Great heroes saved the day and vanquished. Ja, vi var ju bara två. Ja, det var vi. Nej, men för fan vad friendly friends de är då. Ja, de var riktiga homeboys där. Ja, men tog de inte bara och kastade över kanten? Ja, precis. Ja, fan. It wasn't. Okej. Shit is going down, son. Jag gillar de här cutscenes faktiskt. Ja. Är det kuben som blir hel igen nu, eller? Det är Fortnite-kuben. Ja. Det är en sån... Det var lite likt. Ja, lite grann.
Traveling to camp. Låser vi upp någonting nu kanske? Nu borde vi låsa upp nästa nivå. Ja, men bara en sån sak. Kan jag tycka. Vi ska se här. Får vi något gött här nu då? Lightning rod fick jag. Ja, jag fick vete. Nej, där låste vi upp nästa nivå. Det gjorde vi. Måste titta hur det ser ut. Hur gör man då? Ja, då, ja nu är allting oklarat här. Select. Command change. Ja, just det. Nu är det på den direkt där, ja. Åh, oh, nice. Ser att vi kan köra Creepy Crypt också på den här? Ja, jag ser också att våran svårighets... Om vi drar upp den till hard på Adventure 6 där. Åh, rekommenderar Power 62! God damn, vi är här nere! Holy shit, men om vi kör på tvåan där, om vi kör på tvåan, då borde du droppa mycket bättre vapen för oss, kan man tycka. Ja, ja, definitivt. Ja, det står ju Gear Artifact 3050-44 står det ju där. Fick du något bra från bossen? Nej. Vad är det här? Jag fick en Legendary. Ja, jag har bara skräp. Jag fick vete efter vi klarade banan. Jag fick en Ember Robe. En Burns Enemy Enemies. Den var jättefin. Den här Legendary 37, jag hade 34 innan. Ja, ah, gött. Gött nu. Ja, alltså jag behöver nytt vapen. Ja, men det tror jag vi får nu ganska snabbt när vi köper de här nya nivåerna. Det står ju det, bättre vapen hela skiten. Man får ju allting. Här slår alldeles för långsamt. Jag kör med den här så länge. Jag har... min är bara rare, mitt vapen jag har kör med. Oh. Men jag måste kika på den här... det här pulvret jag fick. Kolla på den här då, Softis. Nej, ja. det finns inga souls här. Nej, det gör du inte. Du kan inte testa dem. Oh. Stuns enemies nearby 4,2 sekunder. Kolla på mig. Jäklar. Är det någon, men det där är typ någon magekläder av något slag. Ja, kolla. Jag bränner folk i närheten. Nu funkar det säkert inte på den här, men okej. Nej. Det är en Ember Robe heter den. Nu har jag 348 HP. Damn. Ja, vi lär ju grinda det här lite så att vi får bättre grejer. För vi vill klara ut det här, den här nivån också på högsta. Nu blir det som att börja om på noll igen. Och nästa. Ja, precis. Och efter det finns det en till nivå som kommer att vara jättesvår i jämförelse med det här. Jajamän. Ja, men det här var roligt. Det var det faktiskt. Och det var allt för idag. Tack för att ni har tittat. Ni får jättegärna lämna en liten tumme upp och så kan ni få prenumerera också om ni inte redan gör det. Så kommer vi att höras nästa gång. Hej då! Hej då!